Varför lanseras YouTube i svensk version? Det är för att vi på Google och YouTube, vi vill göra det ännu bättre. Se till att det finns ännu bättre material för de svenska YouTube-användarna. Tänker bland annat DNs webb-tv går nu ut på YouTube och har en egen plats. Och andra stora företag och kanaler kan också göra så. Förlorar man inte YouTube-själ på det sättet? Nej, det är jätteviktigt för oss att det finns så mycket bra innehåll som bara möjligt. Så därför är vi jätteglada att vi har såna bra partners som DN, Expressen, vi har Ace of Base har en kanal, Socialdemokraterna en kanal. Vi har fler politiska partier som kommer att lägga upp sina kanaler och vi hoppas verkligen att det kommer att vara en politisk debatt på YouTube nu inför kommande EU-ordförandeskapet och sen inför det stundande valet 2010. Tänk åter till YouTube, där är det ju dels klipp som går bra över hela världen och miljontals tittare. Mm. Och sen är det också det här väldigt lokala. Ja. Alltså, hur tänker du kring det där, globalt, lokalt? Ja, det är det som är det fina. Att man dels har, till exempel vi visade Kristoffer Ström, en svensk YouTube-användare som har miljontals klipp på sin egna kanal som han har lagt upp. Det var innan vi lanserade här i Sverige. Till att vi kan se dagliga sändningar från CNNs samarbetskanal som de har på youtube.se/CNN. Eller till exempel nu när vi även kan få se TV4 och Kanal 5, DN Expressen och så vidare. Det är den stora mixen som jag tycker är så fascinerande och så roligt.